I förra avsnittet beskrevs hur pengarna som behövs för att betala ränta hamnar i en allt större andel i den finansiella delen av ekonomin och återcirkulerar inte till realekonomin. I det här avsnittet går vi igenom konsekvenserna av detta. I realekonomin existerar det som ett samhälle behöver för att fungera. Till exempel matproduktion, renhållning, konstruktion och varuförädling. Den finansiella ekonomin är den delen av ekonomin som först och främst är icke-produktivt belastande för realekonomin. När pengarna försvinner från realekonomin samlas de i den finansiella delen av ekonomin på grund av den växande sammanlagda räntekostnaden och används där om möjligt till spekulation. Detta innebär att allt mer pengar ska beskriva värdet på de finansiella tillgångarna. Aktiemarknaden har aldrig handlat om att investera i företag som man vill bidra till, utan istället om att tjäna pengar genom att köpa och sälja aktier med förhoppningen om att de ska stiga i pris. Denna prisökning är oundviklig när den finansiella ekonomin hela tiden växer på grund av den ökade mängden pengar som den ökade sammanlagda räntekostnaden innebär. Orsaken är alltså att det blir mer pengar tillgängliga för investering, vilket gör att marknaden höjer priserna eftersom det finns en ökad efterfrågan på tillgångar att investera i. Detta har alltså inte med något reellt värde att göra, utan är alltså endast finansiell tillgångsprisinflation. När penningmängden ökar kallas det inflation, ett inflöde, och motsatsen kallas deflation, ett utflöde. Vilket är vad som händer i realekonomin, eftersom pengar flödar ut därifrån. Det här är ett viktigt koncept att förstå, som varken Riksbanken eller dagens ekonomer erkänner, då de aldrig skiljer på reell och finansiell ekonomi ur det totala perspektivet. Vi har alltså realekonomisk deflation, vilket leder till ekonomisk stagnation, samtidigt som vi har finansiell inflation på tillgångspriser. Detta ekonomiska tillstånd kallas sammantaget stagflation. Realekonomin, den del av ekonomin som faktiskt producerar något, går allt mer på knäna, samtidigt som enorma bubblor skapas på de finansiella marknaderna, med katastrofala ekonomiska konsekvenser när de spricker, vilket vi har sett ett antal gånger, både historiskt och i nutid. Den realekonomiska deflationen skapar en besvärlig situation för de företag och människor som har sitt levebröd där. I princip finns det bara två saker att göra idag för att klara sig i ett deflationsklimat. Det första alternativet är att låna mer. Detta kan man då göra hos banken, naturligtvis till lån som kostar mer sammanlagd ränta, vilket ytterligare förvärrar situationen. Men det har blivit en nödlösning för många. Banken kan dock inte låna ut hur mycket som helst, även om de skulle vilja. De måste upprätthålla förtroendet och kan då säga nej. Då blir det andra lånealternativet för privatpersoner, i extrema fall SMS-lån. Men när det gäller investeringar kan företag vända sig till sekundärmarknaden för krediter. Även detta är en finansiell marknad, med skillnaden att där handlas det med redan existerande krediter, som precis som alla krediter har skapats med en räntekostnad. När dessa lånas ut igen blir resultatet en ränta på ränta-effekt som ökar den totala räntebelastningen exponentiellt. Problemet som uppstår kan man säga är ett realekonomiskt likviditetsproblem. En bristande förmåga att försörja räntekostnaderna. Ett av samhället idag vanligen anfört andra alternativ som anses vara väldigt samhällsnyttigt och stärkande för karaktären är att ta för någon annan, det vill säga konkurrera. Vilket innebär ingenting annat än att eliminera andra. Det skulle alltså på något vis öka likviditeten i realekonomin. Det är dock fortfarande något oklart exakt hur detta går till. När pengarna väl försvinner från realekonomin i en ständigt ökande takt blir konkurrens därför en kulissernas kamp om bristande resurser. Men i verkligheten ett hela havet stormar med tragiska konsekvenser. Speciellt eftersom konkurrensbeteendet blir tankemässigt betingande. Vi tror att dessa två val är enda lösningen, samtidigt som det bakomliggande likviditetsproblemet fortsätter att förvärra situationen. När privata sektorn har stagnerat och är överskuldsatt genom bristande försörjningsförmåga av räntekostnaderna, så minskar skattebasen
vilket gör att den offentliga sektorn måste göra nedskärningar och höja avgifterna på allt ifrån parkering till sophämtning eller låna för att täcka kostnader för sjukvård, polis, försvar och såklart räntekostnader för tidigare lån. Men det måste även finnas ett politiskt trovärdigt skäl att låna, så inte väljarna börjar ana oråd och ta reda på hur det egentligen ligger till. Kostnaderna måste rättfärdigas politiskt opinionsbildningsmässigt, så till exempel: folkhälsan får inte förbättras. Kriminaliteten måste öka och det måste finnas växande yttre hot som gör skäl för ökade anslag inom dessa områden. Men även detta räcker inte långt mot den ständigt ökande räntekostnadsbelastningen. Så det krävs något ytterligare. Något som har lyckats polarisera Sverige och flytta fokus från det faktiska problemet mer än något annat. Införandet av det mer repressiva samhället genom mediala insatser för opinionsbildning gällande invandring. Tack vare överskuldsättningen är Sverige beroende av migrationsrörelser för att skapa ytterligare offentlig konsumtion som får ut pengar i den desperat behövande realekonomin. Samtidigt kan ett fåtal invandrare utnyttjas som kriminella element och snart ropar befolkningen efter hårdare tag, samtidigt som kritiken mot symptomet invandring växer, vilket lägger grunden till ett övervakningssamhälle där tungt beväpnade poliser och även militär kan slå ner de protester och tumult som i framtiden kommer att uppstå när realekonomin håller på att kollapsa på grund av penningbrist. De lagar som stiftas på grund av gängkriminalitet kommer att användas mot hela befolkningen när det behövs. Om vi inte vill marschera rakt in i denna finansiella diktatur måste tillräckligt många förstå att invandringen är ett politiskt skapat symptom för att dölja det underliggande problemet. Så länge människor inte ser detta kommer de att bråka sinsemellan i politiska partier om ideologier, ismer och moral, utan förståelse att det faktiska problemet är en evigt växande räntekostnad på vårt betalningsmedel som har gjort oss beroende av oändlig tillväxt på en ändlig planet för att systemet inte ska kollapsa, oavsett vilket politiskt parti som styr. Men inget parti pratar om det här idag för att det innebär ett politiskt trovärdighetsproblem. Varför har de inte adresserat det här under så många år? Varken okunskap eller egen nytta vinner några röster. Därför håller alla politiker tyst och gör det som de är bäst på. Upprätthåller det rådande systemet och sin relativa maktposition inom detta genom att fokusera på symptom och aldrig grundorsak. I det här avsnittet har vi nu tagit reda på att det i Sverige råder stagflation, att privat och offentlig sektor är överskuldsatta och att invandringen är ett symptom, inte en grundorsak till samhällets problem. I nästa del knyter vi ihop säcken och förklarar vad som händer med alla pengar i den finansiella ekonomin så länge ränta existerar. Vill du se fler av dessa klipp? Prenumerera på vår kanal och stöd oss på Patreon så vi har möjlighet att fortsätta producera material för en medveten och upplyst befolkning. Tack för ditt stöd!